Hej från Ullared. Jag har precis parkerat bilen. Jag ska in på GKs. Hoppa en massa saker som vi behöver och som jag vill ha. Jag tänkte att ni ska få hänga med. Vi ska gå runt i varuhuset tillsammans. Titta på saker tillsammans. Se vad de har. Men just nu är jag så jävla kissnödig så jag måste hitta en toalett. Men ja, låt oss gå in i affären. Jag tänkte att jag ska börja här bland städgrejerna. Här är typ så här medel mycket folk. Alltså det är liksom mitt i veckan. Och det är liksom, det är därför jag åkte dit här idag. För att jag inte vill vara här när det är så himla mycket folk. Men här var ändå ganska mycket människor. Men jag ska försöka filma så mycket som möjligt så ni kan se vad här är. Så här är, ja, lite av städavdelningen. Här är massa grejer. Här ska jag ha ändå ganska mycket. Här är massa olika så här, ja men rengöringsspray och typ toalettgrejer. En sån ska jag ha. Sen har de också den här pink stuff. Och en sån här ska jag också ha. Den här köper jag också alltid. Sådär. Diskmedel ska jag ha. Jag ska ha en 5-liters och en 2-liters. Jag är färdig med typ alla städgrejerna. Så nu tänkte jag gå över till liksom shampoo, balsam, duschkräm, alla såna grejer. De har ganska mycket så här olika sorters shampoo och balsam i ganska stora förpackningar. Vilket jag älskar. Och jag ska köpa det här balsamet från Tresemme för att det är mitt favoritbalsam. Den här är så bra. Detta är schampot som vi använder just nu. Den här. Men jag köper en sån här stor förpackning. Och de har inte det här. Så jag kommer nog inte köpa något schampo. För det är billigare att köpa den här stora förpackningen. Dock ska jag köpa en sån här till Sebbe. För att han har mjöl. Här är lite mer typ märker. De har ganska mycket av Fudge. Bedhead. Bossy har de mycket av. Det är också ett märke jag tycker om mycket. Jag funderar lite på den här. Vi ska ha såna här också. Påfyll av handtvål. Det behövs alltid. Hela min vagn är bara så fylld med städ och hygiengrejer. Här har vi grejer jag ska ha. Jag ska ha massa torrschampo. 12 stycken har jag räknat ut att jag behöver. Den här är ju skitbra. Så jag ska ha 2 sådana. Här är massa hårstylingprodukter. Jag är lite sugen på den här. Och den här. Den här ska jag ha. Den är skitbra. Det jag ska ju ha. Jag har räknat att det bara var 10 stycken.
mer deo. Nu är jag klar med alla hygienprodukter, så nu ska jag köra skönhetsavdelningen. Lite franslim. Här är massa olika typ ögonbrynsfärg, massa olika fransar, lite franslim. Här är såna här magnetiska ögonfransar. Lite olika teknik, smink. Jag är lite sugen på typ en sån här palett för att jag har typ inga så här bra, alltså så här bara basic ögonskuggor. Eller en sån här typ 35 kronor. Jag vet att jag har testat typ en liknande när jag var hemma hos mina föräldrar. Min mamma har en sån här. Och den var faktiskt bra. Så kanske en sån här. Vi kör på det. Massa olika bås med massa olika märken. Typ Max Factor, L'Oreal, Isadora, så här vanliga märken. Detta är min favorit, CC Cream från Lumana. Ganska bra pris här, 119. Jag ska köpa sån här till min moder för att detta är hennes favorit primer. Så jag tar typ 5. Fem såna till henne. Det här är 4. Hallå? Ja. Vi tar 5 till henne. Så. Såna här ska jag ha. Ta 2 stycken. Här är ännu mer smink. Från massa olika märken. Lite klämmor. Typ lite hårband. Här var ännu fler. Här är massa olika... Massa olika nagellack. De här var jättefina. Flaskan var väldigt lockande. Vad är det där? Är det bara, alltså, luft? Ja, det verkar som det. Fan vad onödigt. Och så massa av Depends nagellack. Jag är intresserad av de här gellacken. Här är massa så här typ pressornaglar och andra lösnaglar, lim, massa sånt, olika verktyg. Lite såna här kit. Jag funderar på om jag ska köpa en sån här till min mamma i julklapp. Jag hoppas att hon tittar på denna videon. Men jag vet att hon brukar använda såna här. Här är lite hudvård. Lite från Neutrogena och Sense. Eller vad det heter. Ännu mer hudvård och grejer. Massa så här ansiktsmasker. Sheet masks. Här är typ smink. Borttagningsgrejer och lite hudvård. Annan hudvård menar jag. Massa typ eye patches. Ja. Ännu mer sheet masks. Här är lite hudvård från typ Garnier, L'Oreal. Ännu mer L'Oreal. Oliva. Aldrig testat. En massa från Lumene. Det är faktiskt väldigt bra priser på de här grejerna. Det är ändå ganska mycket billigare än gärna affär. L300 har vi här. Och här är massa Nivea. Till ganska bra pris ändå. En sån här tänkte jag att jag skulle köpa till julklappsspelet. En sån här kan ju liksom alla använda. Samma sak med en sån här exfolierande. Så är massa... handkräm och fotkräm och sånt där. Hårborttagning. Massa annat. Sån ska jag. Här har de faktiskt lite solkräm. Jag vet att jag köpte här typ förra året. Men då var det typ mer, alltså sommarsäsong. Så då hade de mer sorter. Här var inte så bra utbud just nu. En sån här ska jag köpa. En brun utan sol.
typ två såna här så jag har hemma ifall jag vill vara brun någon gång. Alltså här är inte jättemycket folk, men här är ändå ganska mycket folk. Så det är lite så här svårt att filma. Det var bara medium kvar i utan solen, men jag tror på dark är på mörkt ändå, så jag tror jag nöjer mig med dem. Här massa så här turbanhanddukar, ansiktsduk, hårband. Sådana här har jag redan hemma. Pads är jättebra som man istället för att använda en gångs mycket, mycket bättre. De här är jättebra. Nu är jag färdig med skönhetsavdelningen. Jag är på herravdelningen just nu för att jag letar efter en jacka åt Sebbe. Jag ska köpa det till honom. Men han var faktiskt ganska mycket snygga herrkläder, så det är synd att Sebbe inte är med, för då hade vi kunnat köpa lite kläder till honom också. Han var faktiskt ganska mycket snyggt. Men ja, han är ju inte här så fuck honom. Men en jacka ska jag hitta till honom i alla fall. Antingen en som liksom är snygg som man kan ha till vardags. Eller en som inte är så snygg men varm som han kan ha när vi går till gymmet. Något av det. Jag får se vad jag hittar. Men här har vi här avdelningen i alla fall. Så här var en vinterjacka för 299. En sån här. Jag tänker att det kan vara fungera till när han går till gymmet. Kan nog bli bra. Det blev ju lyckat med jackan. Jag ska kolla lite på damavdelningen för att jag letar efter byxor. Och sen så ska jag ha kalsonger och strumpor till exempel. Så det ska jag också hålla utkik efter. Jag tänkte säga att denna var ju snygg, men knapparna var årsfula och det där var jättefult. Så det var ju synd. Här är ju massa kläder. Damavdelningen är ju väldigt stor. Så nu har jag hittat strumpor. 43-46 kör vi på. Och så vita också. Ta en sån. Har de inte vita? Det är bara svarta. Ja, synd. En sån här tänkte jag köpa. Jag tror den blir bra till mig. Jag fick tag i en fucking kids. Det stämde inte. Den här. L. Jag tror L blir bra till mig. Och sen här är till män. Så jag tänkte köpa matchande till Sebbe. Så att vi kan matcha i jul. Nu har jag hittat ännu fler kalsonger. Alltså jag tror det är XL Sebbe har. Jag blir lite osäker. Vad kan han mer få? Såna här. Ta såna också. Sådär. Nu är vi bland träningskläderna. Jag ska se om jag hittar en sport-BH. Se om jag hittar någon som jag gillar. Jag vill gärna ha typ någonting med inlägg. Kanske en sån här. Där är ju inlägg i den. Vad är det för XS? Det var ingen i min storlek, tyvärr. Kanske här bland de gråa. Här var L. En sån tar vi. Nu när jag ändå är här där nedgången till källaren är, så tänkte jag att jag åker ner där för jag ska titta på lite kattgrejer. Här är ju massa blandat. Smått vet om man ska köpa typ fritidskläder, så finns det här också. Massa verktyg och sådant finns. Men jag ska bort här till djurgrejerna. Jag ska köpa en sån här till småmisarna. Signe och Sture, för de har inget sånt här kattspö. Så det ska de få av mig i julklapp. Och sen en sån här som låter till Selma och Siri. Vi behöver en ny säng till Selma. Men alla är så stora. Och här så här, till katter. Men de var skitfula.
Och sen är här ju till hundar här. Men de är så stora. Kanske en sån. En sån här ska ha det. Det är alltid bra att ha hemma. Det börjar bli väldigt fullt i vagnen här. Här är allt möjligt. Jag ska ta mig upp igen och leta efter mjukisbyxor åt Sebbe, för det glömde jag kolla på. Såna tar vi till Sebbe. Exakt såna här har jag letat efter. Så jag tänker att jag ska ta såna här och så ska jag prova dem sen. De här tyckte jag var väldigt snygga. Det var en väldigt fin rosa färg. Väldigt len. Något som jag är i jättestort behov av är BH. Så jag ska se om jag hittar några jag gillar här. Jag vill ha såna här som är liksom mjuka utan bygel och sånt. Jag vill att det ska vara bekvämt. Men de har ju en väldigt stor underklädesavdelning här. Typ en sån här. Jag testade precis byxorna och de här passade bra i storlek 42. Så de tycker jag att jag ska köpa. Jag glömde visa dem på. Så ska jag bara testa BH:n också så att den liksom sitter bekvämt. Det är ju mest runt om som den ska passa liksom. Men det här känns bra. Känns bekvämt. En sån här vill jag ha. En sån här stor, härlig att ha på sig. Nu går vi in på en annan avdelning. Och såna här ska jag ha. Här ska jag ha lite så här gott och blandat. Jag ska leta efter lite julklappar. Jag ska ha en ny laddsladd. Jag skulle in på barnavdelningen för att jag ska se vad en sån här Lego, om de har en Lego julkalender här, för sen behöver vi köpa en sån till mig, så skulle jag bara kolla om den var billigare här. Så lite så här gott och blandat ska jag leta efter. Alltså min kundvagn är proppfull redan. Men jag ska försöka att inte ta så mycket grejer här. En sån här ska jag köpa till Sebbe. Han tycker om den som är limesmak. Perfekt. Såna här ska jag ha. En till mig. Och inte Sebbe, för våra är typ helt sönder. Om ni gillar Lego precis som jag, så är det här typ drömmen. Här är massa avatarer, man gillar det. Jurassic Park. Det här är drömmen. Massa annat här. Det här är inte så kul, för det här är typ bara så här barngrejer. De här är sjukt nice, de här Sonic. Minecraft, man gillar det. Massa Harry Potter, massa såna här. Batman. Här är såna här, alltså såna som är svåra och jättestora att bygga ihop. Sen är så här massa typ bilar och sånt. Den här. Den är skitfin. Den där är ju min dröm. Den här orkidén. Här har vi den. Så den köper jag åt Sebbe. För att han sen ska kunna ge den till mig. Och jag är av med min kundvagn. Tydligen så är alla julgrejerna här uppe. Så vi åker upp. Upp, upp, upp. Alltså jag känner lite att Gekas börjar bli lite för stort. Alltså så här innan, man kunde ändå så snabbt gå igenom på en timme, en och en halv. Och ändå så här kolla igenom allting om man inte är så mycket folk. Men alltså, nu är det så stort. Och så många avdelningar. Så liksom, alltså det här är heldagsprojekt. Att kolla på allting. Nu har jag liksom typ en hel våning med bara julgrejer. De här var fina.
Jättefina. De är mer runda. Har massa gardiner, filtar och grejer, textiler. Alltså herregud. Så mycket grejer. Här är så sjukt mycket julgrejer. Såna här tänkte jag till julklappsspelet. Här är massa så här jul och porslin och glas och allt möjligt. Ja, ni ser ju här. Om man vill ha så här tygjultomtar så är här cirka 2000 stycken här. Här är en del såna grejer som man kan bygga såna här småstäder. Inte jättemycket saker, men en del. Här är plastjulgranar. Och sen så är här massa julgranskulor. Lite såna här påsar. Inslagspapper. Massa olika. En sån ska jag ha. Och såna här. Julkort. Jag tog två såna här. Såna här ska vi ha. Här är jättemycket sånt här fint porslin. Tyvärr så har de inte kvar det mörkbruna de hade för flera år sedan. För jag hade börjat köpa flera sådana för jag har slått sönder. Men de har inte den färgen mer. En sån här tror jag att jag ska köpa till Sempe. En julklapp. Sätta på hyllan ovanför datorn. Så kan han hänga sina hörlurar där på kanske. Fast han kanske inte pallar med hans hörlurar. Kanske bättre att ta en sån här. Jag hittade en sån här tryckluft på bok. Så jag tog faktiskt 4 sådana så vi kan rengöra våra datorer. Och sen så tänkte jag att jag skulle köpa såna här. För det är ändå bra att ha vid datorerna. Jag tittar på så här typ lite rakapparater och sånt till Seppe. En sån här har han velat ha jättelänge. Så tänkte jag ska nu köpa en sån till honom i julklapp. Seppes eltandborste är sönder så han får en sån här. Min gick ju sönder för inte så länge sedan så jag köpte en ny exakt som en sån här. Och sen så ett litet tag efter det gick Seppe sönder. Så nu ska han också få en. Nu kommer vi in här lite på hushållsgrejer och allt möjligt. Såna här ska jag ha. Här är lite mer porslin och såna här grejer. Och sen de där var jättefina, de där brickorna. Och sen så har de ju sjukt mycket såna här fina skärbrädor. Det var på något annat ställe också en hel vägg. Såna här riktiga liksom i trä. Riktigt tunga liksom. Sån här vi har. Nu har jag nästan gått igenom allt. Och alltså jag fattar fortfarande vissa saker som jag ska ha. Som jag har glömt att ta i början. Så jag ska gå tillbaka och ta dem sen. Bland annat tandkräm. Här var pepparkakshus. Sån tar jag. För det ska jag ha. Jag ska titta lite på maten också. För jag tänkte köpa en del mat här. För att vissa saker är så jävla mycket billigare här. Så jag brukar ladda upp med typ kryddor och sånt. Jag har en julklapp kvar. Som jag inte... Ja. Jag har inte hittat något än. Så det behöver jag hitta också. Alltså jag känner mig typ helt slut. Sånt här ska jag också ha. Olika drickor är här ju väldigt mycket av. Jag insåg att de här var ganska billiga så jag skickade sms till Sebbe. Skickade priset och skrev, vill du ha ett flak? Han bara, köp för fan. Så det får det bli. Alltså här är ju massa olika matgrejer och massa så här. Ja, alltså mat är ganska billigt här så det är värt att köpa det här. Det här är tips.
Såna här ska jag ha också. Två stycken. Ska ha två såna här. Det börjar bli slut med plats här. Det var det här jag glömde att ta innan. Tandkräm. Det köper jag alltid här. Jag gick en sista runda lite snabbt. För att jag hade några grejer som jag inte kunde hitta. Hårfärg hittade inte. Innan hade de ju sjukt mycket hårfärg. Antingen så är jag jätteblind. Eller så säljer de inte det längre. Jag hittade inte så här kläder på loss. Och sen var det en annan sak också. Men annars så känner jag mig ganska färdig nu. Och jag hittade några små saker på den här hundan också. Lite till julklappsspelet och så. Som jag snappade upp på vägen. Men nu ska jag ta och betala det här kalaset. Och här har ni hela vagnen med allt. Pausa videon och skriv i kommentarerna vad ni tror att det här kommer att kosta. Och fuska inte. Tyvärr så var det ganska mycket kö. Jag är så slut och trött. Jag har varit här jättelänge nu. Vill bara köra hem. Men det här lär ta ett tag. Jag är så törstig. Det första jag ska göra när jag har packat i alla påsar. Det är att köpa en dricka i den här butiken när man går ut. Jag är jättesörstig. Tack. Jag tror aldrig jag har druckit en godare julmust. Det var lite dumt att ta en sån här burk för att det är väldigt svårt att styra vagnen. Och ha den här i handen samtidigt. Mina påsar fick knappt plats. Så jag fick så här trycka ner allt. Alltså min vagn rullade iväg. Om någon såg det här så är det nog det roligaste de har sett idag. Jag höll på att så här packa in grejerna i bilen. Höll på med en påse liksom. Och så vände jag mig till vagnen och ska ta nästa påse. Och då ser jag att den liksom har rullat iväg en ganska bra bit. Och är i... på väg mot två bilar som står parkerade i full fart. Jag bara springer efter allt jag kan och bara tog den och sprang tillbaka. Alltså det var så nära. Jag köpte en sån här proteinbar från Barbells. Jag har aldrig testat den här smaken. Salty peanut. Jag har inte fått i mig någonting. Och klockan är 5. Så jag tänkte jag ska äta den nu när jag kör hem. Men jag tänkte smaka den. Så ska ni få en liten recension. Jag är så svettig. Alltså den här smakar inte så mycket. Jag tycker inte direkt att den smakar jordnötter. För den som är typ karamell peanut. Den smakar väldigt mycket jordnötter. Men nu ska det bli skönt att köra hem. Okej, här har vi all min shopping som jag fick med mig hem idag. Så nu är det faktiskt er sista chans att gissa vad allting kostar. Så glöm inte att skriva din gissning i kommentarerna. Men här har vi kvittot. Och alltså det här är faktiskt det dyraste någonsin jag har handlat för på GKs. Och priset för allting blev 9217 kronor. Skulle ni vilja se en haul på allt jag köpte. Jag kan visa upp alla grejerna i en separat video. Så skriv om det är någonting ni skulle vilja säga. Om det är någonting ni är intresserade av. Ja, det är allt för denna videon. Jag hoppas att ni har tyckt om den. Ni får ha det så jättebra. Så ses vi i min nästa video här på kanalen. Hejdå!